mål i Svenska rallyt. Jajamän, till slut så. Hur känns det? Det känns bra, vad gött. Vi har kvart successivt, bilen känns kanon. Jag hade lite problem i morse på Likenäs där, hade lite dålig känsla i framhänden på bilen, men vi gjorde en liten justering så det kändes bra på slutet. Vad var det för justering vi gjorde där? Jag ändrade lite hjulvinklar fram så jag fick lite mer att stå ut och så att det styra mig. Just det. Hur ska vi egentligen summera hela den här tävlingen? Asgrym, skitfränt, tråkigt med misstaget bara. Det har nog gått jävligt bra på att vara rookie i det här sammanhanget. Man ska nog köra i rätt många år och få rutinen på att köra det där lilla sista som krävs. Ja, men visst är det väl så. Vi har ju faktiskt, när de sträckorna som vi bägge har känt att det har gått riktigt bra, där har ju även tiderna varit fruktansvärt bra sett emot de värsta. Jodå, vi ska nog på vår andra tävling i bilen så är det nog grymt bra. Det är riktigt bra. Ja. Vi ser väl egentligen bara fram med tillförsikt mot Östersund nästa helg och får se hur vi står oss i SM-sammanhang nu efter det här äventyret. Jajamän, det ska bli skoj. Hemma och skruva på mål. Ja, precis. Vi tar nya tag då. Ja, tack för den här helgen alltså, och hälsa på och pusha det. Det är så jäkla kul med det publikstöd vi har fått den här gången. Och precis som Johan säger, tusen tack. Ja, och de gula jackorna i Hagfors-sprinten där. Ja, men precis. Då hörs vi lite längre fram. Ja, tack. Tack, hej hej.